sig det heller plastpop till de båda två. Utan pappa i Ryssland ska det gå då. Nu systern är det land som har flyttat till. Jag tror att hajerna fattar men för kaka står det still. Fyra träningspass om dagen och deras engelska är kass. Och de säljer inte lunchen Ben & Jerrys glass. De flyttar från en liten by för att vidga sin by. Från Nätra till Moskva. Alla tjejer står på rad och sjunger. Det är ett connection vi vill ha. Det är 40 grader kallt i Ålstadskö. Vi har stått så jävla länge och vi håller på att dö. I en taxi kommer haj och kak och glider förbi. Och säger tjena grabbar, vi är VIP. Och det blev en sen lördag natt för en söt liten kaka. Sitter i baren och väntar på ett vin som ska smakas. Och innan har bestämt om man ska ha det eller ej. Så har precis blivit kär i en bartender tjej. Men tjejen hade pojkvän och det var inte sluten. Så hon kunde inte bli tillsammans med en kille som är gluten. Och tittade borta kommer hajen med en tjej. Och det tyckte inte kakan var okej. Vi skulle gå hem ikväll och spela tv-spel med varandra. Och så går man helt plötsligt i andra hand. Jag är bäst och du är kass. Och jag tänker rätta upp din Ben & Jerrys glass. De flyttar från en liten by för att vidga sin by. Från Nätra till Moskva. Alla tjejer står på rad och sjunger. Det är ett connection vi vill ha. Vi gillar killen med stil som glider runt i sin bil. Som har ett häftigt knä, går rejält med dig. Det är en brudmagnet som alla tycker är het. Så vi går ut på lunk för att träffa denna hunk. Vi glider ner på udden för att ta oss en dopp. Och det första man får se på det är hajens kropp. Fattar mig för kakan står det still. Fyra träningspass om dagen och deras engelska är kass. Och de säljer inte lunchen Ben & Jerrys glass. De byter Luleå mot KL och Ålsta mot bordell. Och nästa år så spelar de förmodligen i NHL. Och vi tackar för oss när vi ses så snart igen. Vi kommer att hälsa på i ert ryska hockeyhem. De flyttar från en liten by för att vidga sin by.